Hej och välkomna, det här är MrKoobaTroopa och vi ska lira lite poolnation idag för att se vad det är för typ av lir. Jag hämtade upp det här på Steam, det kostar typ 17 spänn. Och ja, vi kan kolla vad det är för något. Aldrig spelat det innan. Single player. Den här. Tutorial. Vi kör en vanlig 8-ball. Welcome to the tour. Get ready to take the greatest player in the world of pool. Take on. Each match has 3 stars to unlock. Earn the first by defeating your opponent. Yeah. Okay. Ja visst. Vi kör. Customize back match 1. Okej, match 1. Jag möter Vlad Molotov. The worst of Vlad Molotov used to be one of the pool's shining stars. Now he's one of the biggest jokes. Okej. Roligt, det verkar vara lite så här humor i spelet. Vi kommer se hur press key 1-4 to change mouse control method. Kanske borde ha spelat tutorialen innan här, men okej. 1-4 för att ändra mouse control-metoden. Kolla in. Lite så här laggig, hackig grafik, men annars snyggt renderat, måste jag säga. Och jag gillar verkligen stilen på själva spelet. Ja. Är jag? Nej, det är Molotov som börjar. Okej. Half speed. Original. No mouse acceleration frame. Okej, vi kör original. Oj, vad konstigt. Jag fattar ingenting. Okej, vi kör här. Okej, K-kontroller. Aim. LMC take shot. Okej, jag typ drar den fram och tillbaka, eller? Finalist blanks. Lock power. Q-angle. Spin. RMC. Right mouse. Control. Jag fattar inte. Ja. Vi behöver ingen snärtravs. Oh, kolla. Boom! Jag är helt enkelt helfärgade då. Skillshot. Och jag låste upp supershot. För att sån är jag. Den svarta ska inte sätta det. Så mycket vet jag. Hallå? Jag vill sätta den där. På den bruna som den röda åker i. Hur gjorde jag nyss då? Oh. Close but no cigar. That was unlucky, but even the pros miss sometimes. When you use a flashback you will be transported back in time to before the shot was taken, giving you another chance to get it right. Okej, så kan jag använda en flashback. Nu är det Molotov som skjuter. Han är inte så duktig faktiskt, det måste man ju påstå. Nej! Okej, nu ska jag sätta den här. Kolla in vinklingen nu. Där, kolla in här. Oh yeah. Jo, där satt det. Kan ju lite skit om man säger så. Vilken ska jag dra in nu då? Den här. Om jag sätter den. Ska vi testa att ta half speed now, acceleration. Frame compensation. Vad är det för skillnad på den här? Oriframe. Vi testar den här och ser vad som händer. Om jag typ sätter den där. Där. Då borde den gula. Okej. Nej, inte den vita. Okej. Scratch. När han sätter den vita då får han lägga upp bollen. Och han satte sin första. Inte bra. Det där kommer inte att gå så bra. Bloody boy. Okej, vi kör original. Och vi sätter den så. Oj, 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 oj. Oh, jag satte hans också. Whoops. Då får han också lägga upp den vart han vill. Och han satte sin. Jag tror han är uppe i samma antal bollar i nät så att säga. Men jag skjuter den blå där så att den studsar på den lila så. Aj, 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 aj. Jag träffar min egen boll i alla fall, då är det inga problem. Som sagt, jag är då helfärgade kulor och han har stripes, alltså de randiga bollarna. Om ni aldrig har spelat biljard förut. Så det är så det funkar. Typ, jag lirat... Mest man gick i högstadiet man lirade biljard faktiskt. På fritidsgården. Men sen har man ju lirat lite på så här... barar och sånt. Men ingenting... Knivigt. Lila kanske. Oops. Typ så. Ah. Jo. Ah, vad nära. Ja, det var snyggt, Bloody. Bloody boy. Den där sätter också. Ja, det märks att han var en talang en gång i tiden. Mr. Molotov. Oj, nu la han upp det för mig alltså. Den där, ja, jag borde ta chansen att ta i den gula nu. Jag hade bra lägen här, alla mina tre ligger där borta just nu. Men jag borde ta chansen till att få i den där. Där. Så. Nu får jag fortsätta här. Det är den. Ja, det gjorde jag. Skillshot. Kan ju lite skit så att säga. Jo då. Okej. Nej. Jo, jag satte den. Oh yeah. Kommer vinna första matchen. Jag känner på mig. Nej, en naturbegåvning. Bara den svarta kvar. 4-ball streak. Kolla här nu när jag lägger in den där i högra. Oh yeah! Jag vann. Suck it, Vlad. Suck it. Congratulations! Min Steam-bild av hugget huvud. Shot points. Oh yeah! Nice, jag vann min första match. Och jag har ingen aning... Förutom att jag hade hjälp av den här, vad säger man, riktlinjerna så jag kunde se vart bollarna skulle studsa och så. Det var det som hjälpte mig. Och det är egentligen det man gör när man spelar biljard, att man räknar ut vinklar ungefär vart man ska träffa bollar och hur de går i vinklar och allt sånt där. Men vill ni se mer utav poolnation, om jag kör vidare, om jag ska vinna den här kuppen eller vad som helst. Vill ni se mer, lämna en kommentar, lämna ett like. Gör som ni vill. Det här var MrKoobaTroopa. Vi hörs nästa gång. Adjöken. Adjöken.